Hej Jan, sitter i solens glans här och ska öppna post. Idag var det bara nya tider och paket. Jag börjar bli bortskämd här. Det är så mycket post. Jag börjar med paketet. Nu ser jag att nya tider har ju ett intressant, en intressant bild och intressant... artikel här om tvångsvaccinering den 26 april. För då röstar riksdagen nämligen för eller om tvångsvaccinering, alltså mot föräldrars vilja. Detta efter två motioner av Moderaterna Sofia Alkesten och Ulrika Karlsson. Jag gör så att jag tar en bild av denna artikel och så får ni den. Jag ser också här, vi inte gör så långa klipp där jag läser och så. Ni kan läsa själva om ni inte ser det. Här är också en mycket intressant demonstration som skedde på Sergels torg den 14 april. Där kvinnor vill skydda barnen mot det framtida 5G-utbyggnaden. Som är ett hot mot vår hälsa. Och jag bifogar också artiklar av andra kvinnor i USA som verkligen har fördjupat sig i ämnet. Så vi får en bred kunskap kring detta. Och i september kommer alltså Ericsson att bygga ut 5G också här i Sverige. Jag blir så trött, jag blir så trött. Nu ska vi se om det är något roligt som kan få mig på lite bättre humör. Ett brev ser ut som. Vad är det här? De skickar snus till mig. Göteborgs rapé. Jaha, bara för att jag har käkat godiset de skickade. Eller, jag vet inte. Hej Lennart och store lord. Majonnäs. Vet att du snusade förr så tänkte bjuda på några prillor nu när du är fattig. Har skickat med några olika fabrikat så att du säkert kan hitta en dosa du tycker om. Det är paleosnus. Jag tycker det ser ut som det är en dosa Göteborgs Rapé White Large. Ah, ja. För övrigt var det en jävla söt advokat du fått till rättegången. Du borde försöka skärma trosorna av henne. Jag har mejlat henne och sagt åt henne att vara redo för mänsklighetens mest potenta man, Lord Majonnäs. Ha det gött Lennart och hoppas få se dig ute på en ny runkturné i sommar. Med vänlig hälsning, Megakuken. PS. Tjabba tjena fan. Snodde en snus. En av snusdoserna. Jag är Megakukens stund. Sorry, men hoppas det inte gör så mycket. Nu ska jag lägga mig och slicka på min pung en stund. I myssen, de juden, outrotten. Megakuken hand i vänden store och starke. Ja, det är vad man ska säga. Kommer inte att ta någon snus från Swedish Match heller. Däremot så kommer jag att lägga in de här artiklarna jag pratade om från Nya Tider och fortsätta läsa den under detta inlägg och sprid detta vansinne med 5G samt ja, vad fan pratar jag om? Tappar jag tråden helt här. Riksdagens beslut om att tvångsvaccinera våra barn med mässlingar. Jag undrar om inte jag ska dit den 26 och filma. Jag tror att det börjar klockan 6 om hälsa beslutet. Det vore intressant. Puss på er.